Hej! I denna videon så vill jag testa lite grann med bedömning eller rättare sagt feedback ifrån en students arbeten och se hur man med AI och olika implementeringar skulle kunna liksom effektivisera det. Och frågan är, vad tycker ni om den här typen av hjälpmedel? Så jag har lanserat min hemsida teacherslittlehelper.se. Och med detta programmet så kan man snabbt och enkelt ladda hem alla uppgifter ifrån ens Google Classroom om man nu använder det i sin undervisning. Men det jag vill prata om idag är en liten demo som jag har jobbat på som tillåter en att hämta alla kurser ifrån skolverket.se så man kan filtrera dem här. Och om man då tar som min kurs programmering så kan man välja det här och så kan vi välja programmering 1 till exempel och så kan vi se här vad det centrala innehållet är och vilka kunskapskrav som finns för den här kursen. Efter vi har läst igenom det kan vi trycka på nästa och här kan vi välja filer, mappar, bilder, egentligen vad som helst. Och då har jag en testelev här som jag kan välja och då kommer allt material laddas upp på sidan och sedan så kan vi trycka på nästa och här kan vi skriva om vi vill ha något specifikt som vi vill titta på. Om vi inte gör det så kommer vi bara att använda Skolverkets kurskriterier för att bedöma de uppgifterna som är uppladdade. Och nu så körs alla arbeten som eleven har gjort till ChatGPT. Och vi får tillbaks ett resultat snart. Och allt det här om man vill är lite tekniskt intresserad är ju då att vi anropar ett API som det kallas för på skolverket.se för att få alla kurser och sen välja den kursen som vill ha. Och sedan så samlar vi materialet ifrån en elev. Eller eleven kan göra det här själv om den vill se hur den ligger till eller vilka kurskriterier som den har klarat av. Och efter en analys så får vi någonting i stil med detta elevarbete innehåller flera delar och spänner olika programmeringskoncept. Och då får vi hur väl arbetet möter kursmålen, sekventiell programmering. Detta är då kursmål i min kurs. Och det här skulle man kunna använda på vilken kurs som helst. Och vad får vi mer? Kontrollstrukturer, datorstrukturer. Den berättar också vilka filer som använder vad och vilka språk som eleverna har skrivit. Och vilka styrkor som finns i arbetet och vad som skulle kunna förbättras. Och här har vi lite konkreta förslag som eleven skulle kunna jobba på. Och ja, det tar ju någon sekund att skapa en bedömning, kommentar på en elevs samtliga arbeten. Relativt kort bedömning, men vi skulle ju här kunna utveckla om vi hade velat det. För nu har vi allt elevens material samlat. Detta var bara en liten prototyp, ett text. Vad tycker ni om sådana här verktyg och när detta nu kommer integreras mer och mer i våran verksamhet? Liksom. Jag har inte ännu använt mig av att bedöma AI bara som test. Liksom, utan jag har mer velat ha effektivisering att kunna få mina elevers arbete och rätta dem snabbt. Men jag vill bara visa, vad tycker ni om AI-verktyg och bedömning. Eleven kan ju använda det här för sin egna skull, lika väl som en lärare, för att se hur pass väl den uppnår kurskriterierna och vad den kanske behöver jobba på. Tack så mycket. Ha det bra.